Haha, jag tar en fit en. Jag har tyvärr inte fångat en lax idag. Det bästa med att fånga fisk är ändå naturen. Äsch, skit på vad Mike Ding, jag är ingen bra fiskare. Fan alltså. Kyparen, vet du vad jag står på stort och tar den två bärs. Slickesmutt. Min son är en riktig hingst emellan lakanen bet i W grabbar. Ska hem och mata han med fräsch skinka om en stund.